då, kom igen. Du gör det. Nej. Vad får du för det? Vad får jag för det? Men det löser vi sen. Nej, vad får jag för det? En puss. Nej, Du får 20. får jag 20? Ja. Jag gör allt för pengar. 20 spänn eller mer gör vad du än ber henne om.